Här har vi ljuset. Nej, men hörru. Är det Sören, glajerna? Glajerna. Vi tar brillorna och kör runt på nu. Svärdan får börja på knä idag. Ja, han juckar lite. Vad ska vi göra? Hunden är där och juckar. Kolla in, sluta jucka för helvete. Han är så jävla kåt. Jävla kåt hund. Han har punggreppet. Bort från stenarna. Åh, det där greppet. Kommer man bara. Klia på ryggen. Ta en i fisringen. Ja, just det. Åh! Gata! Ger det till svärdan, kör hårt! Vill du bara med? Dräp han! Nu har jag fått styr på två gånger i rad. Vill du bara... Det här är en riktig band! Vänta, sorry. Dräp han! Kom igen och knulla, Colin! Vänta, sorry. Jag kan inte simma. Jag kan inte simma. De bara ligger och badar. Jag tror det inte var lagligt. Han får bryta svärt nacken, vad roligt. Lagligt? Lagligt? Han har fått stryk två gånger i rad. Hörru, det är pirajer här i. Hörru, svärd, har du knappt hår på skallen? Svärd, har du knappt hår på skallen? Vad är det här? Du ska släppa då. Colin, kom och knulla dig. Släppa! Nej, nu kommer han igång! Svärd!